ser jag fläckig ut? Jag vet inte. Jag har sprayat på honom så här spray. Inte bronsat utan en annan. Men okej, hej allihopa och välkomna till dagens video. Först tänkte jag bara, innan vi sätter igång den här rensnings- och IKEA-vloggen, så ska jag bara berätta dels förutsättningarna för hur man vinner julklapparna som kommer lottas ut i den här videon, men även vem som vann förra julklappen. Och där var ju förutsättningen då att man behövde dela ett inlägg på Instagram. Jag tror inte att alla förstod att det var så, men det var några som förstod det i alla fall. Så jag har lottat fram en vinnare av de här tre ansiktspaletterna. Det var en highlighterpalett, rougepalett och en bronzerpalett. Så vinnaren då av den här julklappen är Carolina Salén! Grattis, jag kontaktar dig, så skickar jag ut det här till dig. Och dagens paket som kommer då att lottas ut till någon är då två hudvårdsprodukter från Lumene igen. Så det du behöver göra för att vara med och vinna det här är att skriva ner ditt Instagram-namn här. Följ mig här på YouTube. Men gör gärna, skriv ett roligt rim. Ja, skriv något roligt rim om dig själv eller någonting här nedanför. Så väljer jag den som har roligast rim. Så gör vi. Så, nu. Gud vad mitt hår var lite curly. Nu går vi vidare till rensning och IKEA. Hej då. Vilken så här, vilket hår. Det är dyrt här. Hej allihopa. Oj, jag ser inte för dig. Ställ dig där. Hallå. Inte där. Idag så ska jag och Julia rensa mina kläder och kanske smink och en hel kaos här, för att ja, men det är så mycket grejer och jag. Och du är expert. Det är därför du står så här. Jag ser på mina glasögon på också. Ja, verkligen, inspektören. Men ja, jag vet inte, Julia har koll, vissa grejer ska skänkas, vissa grejer ska säljas. Ja. Och vissa grejer ska vi behålla. Och de ska inte rensas. Men ja, så jag vet inte, vi vinklar ner då. Ja, alltså den där älskar jag. Alltså till viss del i alla fall. Ja, den gillar jag. Jag tror att mesta av de här grejerna är what I like. Den där, nej, den kan nog ges till den här säljsaken. Jag tror att den är... Det är en blus liksom som man knyter. Så den lägger en annan hög. Den är lite ute. För att den är inte kroppad liksom. Det är ett linne. Så den får också hamna där. Jo, ja. Alltså det där är liksom träningsbyxor. Men frågan är om... De är ändå för stora och ändras inte jätteofta. Så de kan ju någon få... Men skänker man dem? Jag brukar inte t-shirt som brukar kasta, men byxor kan man väl, eller? Ja, exakt. Det måste ju finnas någon som vill. Ja, den där är så fin. Jag fattar inte ens vad hälften det är. Den här klänning. ja. Den kanske är lite väl använd. Så. Den där vet... Nej, jag kommer inte aldrig. Alltså, den är en tjock tröja som är kroppad, visa. Så den lär ju nästan slängas. Inte slängas, men poängen med tjock tröja egentligen. Ja, jag vet inte det. Nice. Ja, den är ju ett säkert kort. Den där är lite problematisk. Den är fin, för att, men den är genomskinlig. Ah. Ja. Du hade, jag hade ju aldrig använt den. Nej. Typ trasig, den ska ju inte vara sådär V-ringad liksom, nej, den ska vara sitta sån... ihop här. Så den kanske måste slängas, eller? Hejdå! Och fy, oj, den där fick jag från Dennis. Mm.
jäklar! Ja. Ett Gina linne. Den här får ju slänga. Den här måste syna nära ansiktet. Ja. Ja. Jag har rensat ganska bra. Ja. Varför har jag den där? Ja, nej, båda två, usch. Den här, första gången jag träffade Dennis så hade den här på mig den här tröjan. Fattar du hur länge sedan det är? Alltså första gången jag var 15! Alltså det var så länge sedan, varför är det kvar här? Great. Ja. Då ska vi vika ner grejerna igen. De? Ja! Oj, vad du inte var med bilden. Ja. Okej. Okay. Alla tycker det är kul att titta. Nu kör vi. Ja, ska jag ta det här glaset? Ja, så där använder jag ju. Så där är sommarkläder, så det är ju där. Eller alltså, tjejen med jag spelar paddel så har jag den. Nu. Eller det är där. Ja, den där använder jag. Den där lågbad där. Så. Den där är ju sommar. Som mamma kvar eller? Nej. Nej, ärligt talat, nej. Absolut. Jag älskar den. Usch, den där var så konstig. Jag menar, varför ser den så stor ut? Därför att den är det. Alltså, den är jättekonstigt material. Det här var typ från Shein. Va? Det här är jättefail. Varför ser den inte alls ut så här på henne? Varför, vad är det här liksom? När jag beställde så här asmåga klänningar. Ja, den var jätte... Det där... Alltså den är ganska fin. Ja. Kolla, nu kanske. Du har... Tänk hur mycket kläder du har. Kommer du sakna den? Nej. Nej. Den här var ganska fin. Den där ja, och då... Bara efter den klänningen vill jag till två gula klänningen där. Nej, men det menar spara den. Ja. Men du var osäker på den. Ja. Men efter att vi la bort den så är det till två gula ja, klänningar efter. Så tre. Ska man ha mer? Den visar jag på hela bröstet så att jag tar den. Åh, älskar den. Men den börjar bli lite kort, men jag älskar den ändå. Om du har kvar den då så kan du väl... Ja, det är den. Gud, du har en body. Som inte har rand. Då får du en skinkväxt. Ja, den här använder jag ju. Den här också. Ja, men alltså. Jag vet inte vad det där är för någonting. Jag trodde jag tyckte att den var fin. Ja, men den är för kort. Också prislapp på. Alltså, det var ett samarbete med Boho liksom en gång i tiden. Det är så himla hemskt. Och här är en galé. Det här är min studentklänning från Ida Sjöstedt. Nice, bara det är alltid kul att ha kvar. Eller? Ja, eller sälja liksom några år när den är ja. Lite... Men när den inte har ett sånt sentimentalt värde längre. Behöver man... Det har nu tjej. Men behöver man tjockt trä? Vi har ingen hoodie. Ja, ja. Det är jättetrevligt. Den här har en fläck på sig som inte försvinner. Stör det dig? Ja. Och det gör att du inte använder den? Ja. Nej. Jag älskar såna här galler. Vad har vi? Jo, den är cool. Men den är... Den, fast jag gillar inte att den är för lång. Använder den inte? Nej, nej. Jag kanske går till... Vad kan det här gå till? Perfekt, om du inte vill göra en tryck. Kolla med... Felicia. Kolla med Felicia om den går till ett tidigt, annars... Mm. Den här är jag får bred för. Okay. Man knyter så den lite. Mm. Sen kanske också arkivet. Mm. Alltså, jag har bara känsla att jag aldrig kommer använda den här. Nej, jag kan inte heller. Varför köper jag så konstiga kläder? Men den är fin, jag fattar att du köper den. Men den är jättesvåra män. Ja, man ska inte köpa svåra kläder. Ja, då håller vi på att rensa liksom hela den. Så jag tänker att vi börjar packa ner i riktiga lådor nu liksom. Så.
För att spara tid sen. Nu ska vi rensa här i sminkrummet. Alltså okej, okay, först och främst, de här borstarna använder jag inte. Inte någon av dem här? Nej. What? Kolla. Ja. Alla mina borstar är ju... Och jag har så mycket fransar, jag använder inte ens fransar. Det är herregud. Den här är liksom trasig, det känns ju liksom inte bra att ha kvar den här. Oh my god. Och sen så här. Jaha, ja. Nej. Oj, jag använder. Så det här är då rouge och glittergrejer. Okej. Här är highlighter, den är jättefin, den är precis fått. Den är nöjd den. Och jag tunga de bara. Jag vet, de är jätte luxury. Nice. Jävla mörkt den var. Den är faktiskt väldigt fin, den är mer mauve. Jag kan tänka mig det. Så det här är den. Och det här är den som är så fin. Hej allihopa och välkomna till en ny flyttvlogg. Jag är på IKEA, man ser inte där IKEA, med min madre. Så idag ska vi, det är första gången jag är på IKEA inför flytten, så vi ska köpa så här små grejer typ. Ja. Men det blir jätteroligt. Så vi får hänga med, men det är ja, det är bara så här tallrikar, bestick, små krafs. Helt enkelt. Inne, alltså det är förvånansvärt mycket folk. Vi är här vardag. Alltså precis på morgonen, så vi tänkte att det skulle vara bättre. Nej. Felicia tyckte denna. Hon har den här. Hon gillar den. Så man kan ställa ner i diskon liksom. Ja, det är ju smart. Ja, så hon har en sån och tycker den är väldigt fin. Har du en sån? Har du vitexpress? Nej. Den här känns already. Den här tipsade Felicia om. Är det en sån? En sån här måste man ju ha. Vänta, vi ska se om vi har. Jag tänker att jag måste ha ett sånt här kit med saxar. Hjälp. Så. Hoppas de är bra. Bra då. Det vet man ju aldrig. Nej. Metall. Mm. Såna. Där har vi äggdelare. Finns det ingen snyggare? Det var inget mer. Det var tyvärr inget. Det där är ju så fint att ha. Jag tänker att jag inte ska köpa dyra, alltså dyrt porslin direkt. Så jag kommer faktiskt gå på de här. Jag tyckte att de var jättefina. Så här rundade kanter. Eller mamma. Så de här var ju väldigt fina också. Men de finns inte vita. Det här är klassiskt. Ja, exakt. Ja. Det är rosa. De är lite lika Matteus. Så fint. Eller hur? Jag tänker man ska ha så här uppläggningsfat får man ju också kolla på.
Det är typ sånt här. Så svårt att välja bestick. Det blev de här. Förnuft. Här var de här fast i vita. Men inte tillräckligt fina. Blev det dem? Tog fyra sådana för att äta pasta i, tänkte jag. Nu behövs bara tallrikar där jag kan äta gröt från, eller ur. Det finns inte riktigt. Här är ju massa olika skålar. De är lite för stora, eller typ för höga. Nu är det dags för glas. De här är ju lite stora. Så kör på det här glaset. Storsint. Kör på de här. Väldigt fina. Då närmar vi oss slutet. Alltså det, i och med att jag inte så här vet exakt hur det är överallt, så vet jag inte exakt vad jag ska handla. Och Felicia måste ju liksom vara med i det som är så här med färger och stil och så. Så ja. Så vi lär jag få komma tillbaka en annan gång. Men nu ska vi äta lunch. Här är så dåliga. Köp aldrig dem. Sådär. Det var jättekonstigt att det inte var den här. Nedre gatuplan. Vad bra. Här som man sitter fast. En hand, två hand fast. Nu ska vi äta lunch. Men inte julbord. Mycket sallad man fick, men jag hade inte tålt det där. Men ja, vad fint. Vad nyttigt. Man har liksom inte ätit pommes frites på jättelänge. Man äter ju inte riktigt pommes frites hemma. Som på restaurang. Jag vet inte om jag saknat det riktigt. Ja. Man kan lätt förlängas av en eller annan person. Det är ju en jättebra restaurang. Det här bordet tänker jag till som matbord möjligtvis. Det här var så skönt. Så här, och nu har vi då kommit hem. Och jag fick jätteont i huvudet. Man har ju typ inte sett så mycket folk på samma tillvaro. Jag har typ fått migrän eller något. Jag ska nu plugga. Och ja, det var allt för den här videon. Vi ses i nästa. Nej, det kommer en liten julhälsning först. Angående klapparna.